Nästa vecka börjar ett helt nytt år. Och för många blir nyårslöftet ett sundare liv. Mer motion, grönsaker och andra nyttigheter. Men det är nästa vecka. Så den här veckan passar vi på. Chips, en påse, nej två, för endast 30 kronor. Gillar du glass? Bra. Och frossa i feta ost. Och kyckling som du kan lina massor med bacon runt. Och Coca-Cola, inte en. Inte två. Utan tre. Mm. Och med det vill vi på ICA önska er alla gott slut.